Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Essence adventskalender. Och den är jättegullig i år. Essence är ett jättebilligt sminkmärke som är skitbra. Har varit väldigt stort i Europa väldigt länge och det har nyligen hittat till Sverige och fått lite momentum här. De här kalendrarna är alltid jättesöta. Något av det bästa i prisklassen, jag hoppas detsamma i år. De har också en do it yourself variant och sedan har också något som många tycker om, som Catrice tycker om, är att Catrice har en do it yourself och Catrice ägs av samma företag som Essence och det är också ett jättebra och billigt företag, så den ska vi också öppna. De videorna kommer här på löpande band. Så att jag hoppas att ni är taggade på dagens video. Ni kan vinna den här nere i mitt kommentarsfält. Alla regler för hur ni kan vinna den här står i min beskrivning. Det är väldigt, väldigt simpelt. Vinnarna kommer dra så att ni får hem kalendrarna i lugn och ro innan 1 december. Men nu tycker jag att vi hoppar in i Essence adventskalender. Happy Holiday. Och den är typ tvådelad i år. Så att den är, den har liksom ett bak och ett fram. Och den här i mitten är lite tjockare liksom, så produkterna får plats. Väldigt roligt. Den här brukar lämpa sig otroligt bra för lite yngre generationen. Men också otroligt roligt för lite mer vuxna. Så att jag hoppas att de har gjort en bra kalender i år. Låt oss hoppa in. Jag behöver en sån här stycke pincett idag. Nej, nej. Ni vet att, jag pratar om det här så ofta. Det är skillnad på pincett och pincett. Jag gillar den här hård som fan. Från MAC. Väldigt viktigt. I lucka nummer 1 i Essence adventskalender 2022. Så är det, it's a lipstick, det är deras moisturizing sheer lipstick. Så det är, i mitten ser ni att det är ett litet hjärta, eller gör ni det? Och det är typ som ett läppbalsamdel skulle jag säga. Essence har det här sitt vanliga sortiment också, fast det är lite annan uppställning. Det är i alla fall shea smör och grejer för att den ska vara återfuktande och god. Så, almond oil också, jag tror inte att den har en färg. De här grejerna är gjorda för kalendrarna. Men de flesta produkterna, speciellt sminkprodukterna då, för det brukar vara lite annat också i den här. De brukar finnas i någon variant med lite andra färger och så vanligtvis. Men jättefin! Återfuktande... Hejdå! Jag slängde den åt fanders. Hejdå! Återfuktande läppstift i första luckan. I lucka nummer 2. Oh my, what are you? You're green. Nu ska vi se här. Det är alltså en color correcting mattifying powder. Så den är alltså vit, grön, orange. Gud, nu pratar min klocka. Jag skulle ha tagit av mig den här innan jag började. För att den här råkar klicka i hela tiden när jag rör handen så mycket. Det här är i alla fall en color correcting mattifying powder. Och det här är ett jätte... Alltså de har den här i sitt ordinarie sortiment. Och det är jättetrevligt. Det är väldigt... nermattande men väldigt lätt på huden. Funkar väldigt bra på blotting om du typ är olje under dagen och typ vill bättra på pudret lite så att du inte är så glansig och så. Så är den jättetrevlig. Hela color correcting delen vet jag inte. Jag kan inte avgöra. Men snälla. 2 av 2 i marken. Herregud, jag vågar inte ens titta på om den där gick sönder. Det ser inte ut som att den gick sönder, men jag orkar inte böja med det. Oh my god, mattify powder lipstick i de första 2 luckorna. Herregud. Kaotisk kalender. Här har vi en lite större lucka. Det är väl en pensel då kanske? Eller, tror du inte det? Ah, den har åkt ner här. Det är en eyeshadow shader brush. Essence är som sagt otroligt billigt. Jag tror att typ enda stället som Essence säljs på i Sverige. Åh, gud vad söt ändå. Essence säljs i Sverige är på typ Lyko. Möjligtvis, jag tyckte att jag såg den här kalendern även på Nordic Feel och Eleven. Jag länkar alla här nedanför givetvis, men... Lyko är liksom vart Essence har sitt fulla sortiment i Sverige. Det här är i alla fall en liten pensel. Jag älskar inte den här typen av penslar. Men den har ett långt skaft så den får ett litet ursäkt. Den här kan jag säga direkt är perfekt om man vill göra sotade liners med. Och det här var då alltså, den heter bara Eyeshadow Shader Brush. Essence penslar kostar typ 15 spänn. Och de har superfin kvalitet. Så även om jag inte älskar minipenslar så är den här inte mini. So that's fine by me. 4 är här uppe. Åh, nail polish har vi fått här. Vi har fått ett pocket glitter nail top coat. Så det här är alltså ett top coat i lite, det ser väldigt, alltså det är guldigt men det ser väldigt lite så här iridescent ut. Det ser alltså inte ut som bara guld utan som att den slår över i lite andra färger, lite så här pearlescent. Så, jättefin.
Jättetjusigt. Jag vet inte, jag sparar inte så mycket nagellack för att jag går och fixar mina på salong. Åh, det är dags nu, alltså de börjar se bra slitna ut. Ska bara, min nageltjej är fortfarande på semester. Det gör mig lite orolig, de här börjar släppa nu. Alltså det har gått väldigt lång tid. Vi får se, lucka nummer 5. Is it a wax? Brow wax pen. Så det här är alltså typ, om ni, alltså jag älskar att använda sån här, ni vet, liten burk vax, trycka upp brynen, lalala. Det här är ju liksom the OG vax till brynen. Vad gör man då? Jo, man tar den här lilla penseln, målar i hela brynen där hårstråna är, och sen så borstar man upp dem med en liten pensel. Andra gillar också att använda den här, man tar en pensel, eller alltså en spoolie typ, på den här och borstar upp. Väldigt populärt, har funkat väldigt bra genom tiden. Det här är ingen ny grej. Jag har en sån här, eller har haft en sån här från Essence tidigare kalendrar. Det är några år sedan. Och det var väldigt bra, om jag inte missminner mig. Så det är roligt. Alla de videorna och sånt finns ju när jag testat dem på kanalen tidigare liksom. But that's nice, I think. 6 är en stor, men jag tror inte att det här är något superspännande. Jag tror att det här är typ klisterlappar eller något sånt. Det brukar vara lite sånt löser den här. Men eftersom den är så billig så brukar de bra produkterna, åh, shit man, kanske, så brukar de bra produkterna överväga. Åh, Star Shaped Hydrogel Patches. Gud vad roligt, har inte testat det någon gång ifrån Essence. Alltså det brukar vara lite sådana här klisterlappar, lite små armband, någon spegel och så. Och det är väldigt tydlig utfyllnad. Som dock brukar vara väldigt, väldigt fina, så att det inte är för bösigt. Men alltså de produkterna som är bra i den här kalendern brukar överväga mycket. Men det här är i alla fall ögonpatches, sådana här hydrogel patches. Jättesöta med små stjärnor på. We will try that. For show. Nu ska vi se. 7. Här har vi några stickers, precis. Lite sånt här brukar det vara, men alltså de är ändå genomtänkta och väldigt fina. Vi ska se om man kan bara få ut dem. Men de brukar ändå vara väldigt genomtänkta och väldigt fina. Jag hoppas att ni ser, jag har fokus på mina ögon eftersom jag rör mig så mycket i de här videorna, men ni kan ju få lite. Ja, men jättegulliga. Alltså det är ju ingenting som jag kommer använda. Men typ som min syster Lotta, som brukar få väldigt mycket grejer från kalendern av mig. Hon älskar ju sånt här. Så det är jättekul. Och det är ju gjort för typ nail art och så. Och de är som sagt väldigt välgjorda och väldigt fina. Så att jag inte, I am not angry about that. Lucka nummer 8. Åh herregud. Det är ett läppbalsam, om ni undrar. Herregud. Nu kommer jag riva. Nej, nej, nej. Oj, oj, måste jag först flytta bort den här. Och sen måste jag böja mig ner. Ska jag låta upp allting, tycker ni? Och gör väl det då. Jag kan meddela att pudret har hållit. Och läppstiftet har hållit. Så jag känner mig ändå 10 utav 10 nöjd. Över det. Ser ni det nu? Det gör ni jävla inte. Det här är i alla fall ett overnight lip mask. Inte ens ett lip balm, utan overnight lip mask. Highly caring overnight lip mask. Med vitamin E, shea oil, hyaluronic acid för super soft lips. Luktar som en jävla dröm. Okej. Okay. Damn, I'm excited about this. Nu vet jag vilket nummer vi var på. 7, 8, 8. Här är 8. 9 har vi inte öppnat. Så då är vi på 9. Det var ju lätt fixat. Mascara, full size. Det är det här jag menar med liksom, att det är okej med lite bösna grejerna i är så jävla bra. Det här är deras I Love Extreme Crazy Volume Mascara. Det här är deras, den finns i deras vanliga sortiment. Jag tror att den är svart och gul i original uppställningen. Men de brukar då göra om förpackningarna lite för de här adventskalendrarna. Svinbra. Alltså Essence gör några av marknadens billigaste och ärligt talat bästa mascaror. Alltså, om ni inte, skit i kalendern eller inte, har ni inte testat Essence mascaror så borde ni göra det. Ni vet, ni som vet, ni vet, alltså ni som inte bara är här och hänger där i kalendrar. Okej, det är full kaos här framför mig. Ber om ursäkt. Om ni tittar på den här i inspelandet, alltså samma dag som jag lägger upp den här videon, då ser ni på min Instagram story att jag la upp en bild hur mitt sminkbord ser ut. Hehe, hehe. Så, ja. Alltså det är grejer här. Skitsamma, Lash Princess mascaran från Essence är några av de bästa mascarorna som finns. Och de kostar typ 40 spänn, det är helt vansinnigt. Och gillar man volym, separation, så är den här Volume Extreme svinbra också. Så nu ska jag sluta tjata om det. Lucka nummer 10, hörni. Åh, tråkigt. Sån här
cuticle manicure stick, såna här små träpinnar ni vet att ta ner. Det är ju lite tråkigt, absolut, men samtidigt en välbehövlig grej. Återigen, här är vi på en billig kalender. Vi får ha lite andra ögon på oss än något som vi har betalat typ 1500-1600 spänn för. Det här är som sagt typ 300 spänn. Väldigt stor skillnad. Inte superarg över det, även om jag inte tycker själv att det är svinroligt liksom. Lucka nummer 10. Lite slämmig idag, hörni. Om ni undrar varför det är mycket så. Oh, Essence Blush Lighter. Det ser ut som en superfin, väldigt ljus dock. Rosa blush. May this blush lighter light up your Christmas and cheeks for beautiful moments and rosy glow. Jättefin, de här brukar i regel vara superfina. Jag gillar också att Essence kör väldigt, väldigt liknande koncept år efter år, men det är aldrig riktigt samma färger, typ sådana saker, utan jag har flera stycken sådana här blush lighters, men inte i den här färgen kan jag säga, jag känner inte alls igen den. Det är lite peachig, den slår lite åt guld. Jag är övertygad om att en mörkare hudtyp kan ha den här, eller hudtyp, förlåt, herregud, trött idag, sorry. Hudton kan ha den kanske lite mer som en topper eller highlighter. Och det är en blush lighter, så jag tänker att det är lite mer multiprodukt. Jag skulle nog kunna använda den på min hudton som rouge, tror jag. 13, är vi på det? Fusk, 12 är vi på. Det är något stort. That's what she's saying. We have another brush. Vi har en angled eyeshadow blender brush. Den här har jag i deras vanliga utställning. Ja, det har jag. Den här är jättetrevlig. Det är en väldigt, väldigt... Alltså, jag älskar att ha det här när jag gör matta sotningar. Den är alltså väldigt fluffig. Och den är ganska långa hårstrån, så den är väldigt mjuk. Och den är då ganska liten, så den är perfekt att typ sota i ytterkanten utav ögat sånt. Om man vill ha antingen väldigt intensivt på ett ställe eller väldigt mjukt. Alltså antingen för att packa på mycket på ett ställe, eller göra liksom väldigt mjukt och inte ha så intensivt. Ändå en jättebra pensel, jag har som sagt den i den vanliga uppställningen om man säger. 13, nail polish. Jag satt precis och tänkte på det, får vi inga fler nagellack i år? Det brukar vi ändå få. Det här är Pocket Whitening Nail Base Coat. Och den här ser, jag vet inte om ni ser det, jag tror kanske det. Den har lite nästan som ett silverschampo, förstår ni? En hint av violett typ för att slå bort gult skulle jag tro. Jag tror att det är därför den heter whitening. Ja, precis. Uses a base coat for protection against discoloration. Så jag tror att den liksom ska hjälpa till om du har lite gulare naglar, som man då ofta får av nagellack om man inte är duktig på att använda ett skott och så. 14. Och ett litet armband. Som sagt, de här är ju ändå supersöta. Alltså det är ju inte någonting för mig, ingenting som jag kommer använda, men väldigt, väldigt gulliga. Och det tycker jag Essence är duktiga på här. Braided hair ties var det till och med. Sorry, hår, det är så. Men som sagt, jag tycker liksom att de bra luckorna väger över de här plottare luckorna liksom. Det behöver ni inte hålla med om, men jag tycker det. Oh ja! Woo! Vi har fått Juicy Bomb och vi har fått deras shiny lip gloss i Crazy Cherry. Alltså, de här är så jävla bra. Alltså, de är typ alltid slutsålda numera, för de har gått viralt flera gånger. Helt förståeligt. Att Essence inte går viralt mer tycker jag är en chock. Men de har gått så viralt på typ TikTok. Jag har också gjort flera videor om dem och pratat om dem mycket. Men deras typglas, de här kostar 13 kronor på Lyko. Och jag kan bara Lykos pris, så jag brukar handla dem där. Alltså, de här är så jävla bra. Det är några av de bästa glossen på marknaden. De är det här nästan lite läppoljiga. Förstår du att de är väldigt tunna och inte blir, ni vet, så här sticky eller typ trådig på något vis. Jag har inte den här färgen. Det här tror jag är en färg som är bara för julkalender liksom. Crazy Cherry. Skitfin verkligen. Superkul. Så bra. I like that for us. 15. Och i 16 ska vi ha dem. Det är stor. Orkar inte mer nu. Jag kan typ inte ha den liggande. För att vi måste ju vända den där. Mattifying Oil Control Paper. Vet ni vad det här är? Jag får ofta mycket frågor om vad man ska göra när man är väldigt oljig. Det här är alltså, jag ska ta ut den i plasten. Det här är alltså små typ bakpapper, om ni tänker typ i konsistens eller så. Det är inte riktigt bakpapper tror jag, men ni förstår vad jag menar då. Som man då kan ha i sin handväska, och så är det som små tunna sheets så här, som man kan blotta av. Kolla, nu har inte jag en oljig hudtyp.
och slängde iväg den på marken igen. Men man kan också försiktigt då göra typ så här. Och då ser ni här, nu är det här inte egentligen min olja så mycket. Det här är mer sminket för att jag hade mycket setting spray och så. La till mycket olja liksom. Men då blottar man av det och sen så kan man pudra ansiktet. Och det gör att man... nu ska vi se om man kan få upp de här stackars blottningpaperna. Nej, och det gör då att man blir mindre... Eller man tar bort olja helt enkelt. Så man slipper att slåss. Så är det med det. Ska jag ta en liten super min Yoda-mugg. Vanligtvis brukar jag sitta här och pina igenom och bara, åh gud, jag är så torr i halsen. Men i år så ska jag unna mig en sipp även i showtime. Kan ni tänka er? Det är att unna sig i min värld. 16 var det, då ska vi ha 17. Det ser ut som att det också skulle kunna vara ett nagellack. Nej du. Det är en, vilken söt ändå. Det är en sharpener. Alltså en, åh gud, vad heter det på svenska? Ja, niff. Åh oh, herregud. Jag är fumlig idag, fy fan. Ja. Vad fan heter sharpener då? Vässpennare, nej, pennfrissare. Och det är en för en stor penna, typ brynvaxpenna om ni ser. Och en för en standard. Fin grej ändå. Jag gillar att det är båda storlekarna. Det är svårt att hitta såna där pennvässare. Kul att jag inte kom på det. Hur kommer jag få höra det i kommentarsfältet då? Nej, men pennvässare med den stora sidan numera. Mm. Jag dricker iste idag. Jag dricker en ny sort som jag inte kan namnet på. Och den är så jävla god. Ska jag berätta. Jag ska ta reda på vad den heter till en annan video. Stay tuned. 8. Vi har fått en Xmas highlighter. Jag har fått en champagneguldig highlighter. Jättefina. Alltså de här är så fina. De är verkligen det. Jag har inget att gnälla på. De här är jättefina. De är alltid jättefina. Det gör mig jätteglad. Det enda som är tråkigt med de här produkterna är ju samma sak som är tråkigt i de flesta kalendrarna. Och det är ju att det kommer inte passa alla såklart. Men jag tror i alla fall att majoriteten av allting i den här kommer funka för de flesta hudtonerna. Vilket gör mig glad. Även om såklart inte allting. Det finns såklart kalendrar där saker inte passar för mig heller som är väldigt ljus. Faktiskt ganska ofta. Men det är ju som sagt caterat till... mellan spektrumet väldigt ofta. Vilket jag tycker är tråkigt. Men, jag vet inte. Det här var inget kaos. Det är värre när det är typ en bronzer i, tycker jag. Det tycker inte jag är roligt alls. Man kan använda det som ögonskugga, ja. Men jag har tillräckligt med ögonskuggor. For that. 19. Kajalpenna. Fullstorlek. Svart. Mm. Svart kajalpenna. De här är också jättebra. Alltså fan. Essence är så jävla bra. Så fort kalendersäsongen är över så ska vi göra ett full face med Essence makeup, alltså. Mina absoluta favoriter och som jag har så många favoriter. Älskar Essence, jag tycker det är ett fantastiskt märke. Prisklassen är out of this world. Jag tror inte det finns en jävla pryl över 50 spänn. Kanske typ en foundation eller någonting. Och knappt det alltså. Nej, så jävla billigt, så jävla bra. Svart kanalpenna, fullstorlek, det gör mig glad. Wee! 20. Här har vi handskäm. Vi har fått deras moisturizing hand cream med cheasmör och vitamin E. Jag vill veta vad din doft är. Ja, jag går väl in i det här. Mm, något sött. Luktar jättegott. Handkräm. Inte arg över det heller, hörrni. Bredvid 20 så har jag 21. Jag bryter mig in i den. Där har vi ett nagellack, hörrni. Det är ett jättefint lilac typ. Alltså ett ljust lila, lite matchande kalender faktiskt. Jättesöt verkligen. Pocket nail polish. Jag har faktiskt inte testat de här pocket nail polish tror jag ifrån Essence. Jag har testat några nagellack ifrån Essence. Men jag tror inte just de här pocket. 23 och 24 är på den här sidan. 22 är här. Vad är på 22? Ja, det måste ju vara. Här har vi en till eyeliner brush har vi fått också. Gud vad roligt. Send down an army. Samma igen, snedskuren liten pensel, perfektion, jättefin. Här har du verkligen, nu har jag lagt tillbaka dem i. Men jag tycker att det är tre stycken bra, användbara penslar. De är lite i kortaste laget, men inte så små att jag blir irriterad. Så det gör mig i alla fall superglad. Sen har vi 23 och 24, låt oss se vad de har att bjuda på. Åh nej, dagen innan julafton så får vi fucking... en nagelfil. Den är i alla fall jävligt söt, men jag tänker inte ens prata om det. Jag vill inte ha nagelfilar. Det borde vara olagligt.
i adventskalendern. Fick vi inga ögonskuggor i det här. 24 nu då. Här är ju inte en ögonskugga eller? Lipstick. Åh jävla vad fint. PH Reacting Glitter Lip Glow. Oh! Look at that thing. So juicy. Oh my god. Oh my god. Okej, jag vill använda den här direkt. Jag måste göra en testa sminkvideo. Snälla, kan ni kommentera här nedanför att ni vill ha en testa sminkvideo med Essence så att jag kan testa det här direkt. Jag vill spara typ allting i den här kalendern. För 300 spänn. Köp. Tycker ni om hälften av grejerna i den här kalendern? Köp. Alltså jag tycker att det är en jätterolig kalender. Svar ja, det är lite utfyllnad. Men det är egentligen bara två luckor som, vad ska man säga, irriterar mig. Eller så, i utfyllnad. Och det är nagelfil och de här små pinnarna. Men alltså resten är en jävla dröm. Jag hade gärna sett en ögonskuggs... Behövde inte ens på en palett, men du vet, en trio, en skugga, ett glitter. Någonting till ögonen hade i alla fall jag jättegärna sett. Annars har jag inga klagomål tror jag. Jag tycker den är jättefin. En av de finare som Essence har haft faktiskt. Så jätteglad för våran skull. Glöm inte bort att tävla om er egen adventskalender här nedanför givetvis. De kan vinna den här. Vet ni vad, jag tror till och med. De har inte kommit än, men jag vet att de är på väg. Jag ska inte dra på ombudet sen. Jag tror att jag beställer till och med två stycken sån här. Jag tävlar ut en i den här videon. Och en kommer jag nog tävla ut på min Instagram lite senare. För lite såna här. Jag brukar ha lite advents inför jul. Grejer på min Instagram också. Så att, jättefin kalender, jag hoppas att ni tyckte om det. Jag vill höra alla era tankar här nedanför. Så syns vi igen i min nästa video som är om en minut. Så syns vi igen snart.